Hej på er och välkomna till en ny video. Jag tänkte att ni ska få hänga med lite under denna helgen. Idag är det fredag. Och klockan är runt 4-5 eller någonting. Och jag håller på att göra mig i ordning för att jag ska ut och äta ikväll med lite tjejkompisar. Så det ser jag jättemycket fram emot. Och jag håller på att fixa mig. Jag har sminkat mig, gjort håret, valt kläder. Och det sista som fattas, det är ju att sätta på smycken och sånt. Och passande nog så har jag en samarbetspartner för den här videon som jag är så taggad på. Och det är Cielo Crystals, om man uttalar det rätt. Cielo. Jag vet inte riktigt hur man uttalar det. Men det är ett smyckesmärke som gör smycken med kristaller på. Och ni som hänger ju mycket här på mina kanaler vet ju att jag är crazy crystal lady. Ska jag ta och visa er bara lite snabbt vad som finns i min lägenhet. Först och främst, mitt avlastningsbord. En låda full med kristaller. Här har jag några kristaller. Här har jag kristaller. Här har jag massa kristaller. Lite stökigt, men här har jag kristaller. Här har vi ett jättefint amatistkluster. Vid sängen har jag kristaller. Vid skrivbordet. I think you guys get the point. Jag älskar kristaller. Men någonting som jag inte har särskilt mycket av, det är smycken med kristaller. Och jag vill ju supergärna även bära kristaller för att jag älskar dem så mycket. Så jag ska ta och visa er lite smycken som jag har klickat hem från deras hemsida. Och jag har en rabattkod och det är LISA25 som ger er 25% rabatt fram tills den 22 mars. Så jag lägger en länk i beskrivningen till hemsidan. Jag kan börja med att visa er det som jag har på mig, för jag satte på det på en gång när jag fick hem det. Det här armbandet. Och det är med en pytteliten citrinsten. Och när man beställer därifrån så får man med såna här kort. Där det står vad det är för sten och en lång förklaring och några kodord så att säga. Så bläddrar vi fram här till citrin så står det positivitet, lekfullhet och självsäkerhet. Så det är ju liksom perfekt att liksom bära med sig på handleden. Sen satte jag på mig det här halsbandet på en gång för att detta är en akvamarinsten. Det är nämligen min månadssten. Jag är född i mars. Och ett sånt här halsband har jag letat efter i över ett års tid. Men jag har inte hittat någon som jag gillar. Och sen så när jag såg den här, jag bara yes, here it is. Och detta är verkligen en perfekt present att ge bort till någon. Sen så klickade jag hem ett lite längre halsband. Man har ju massa olika typer av kedjor och sånt här och längder. Och då klickade jag hem ett sånt här hänge med en rosenkvartssten. Såna här halsband är ju otroligt populära just nu. Men vill man ha ett äkta så är det ju viktigt att man köper det från just ett ställe som alltså säljer kristaller och inte typ så här på någon random jättebillig hemsida liksom. Och det här är liksom en riktig rosenkvarts. Och jag klickade hem silversmycken för att jag har just nu en liten dille på silversmycken, men de har ju även i guld också. Passa till min look idag med rosa. Kan vi gå tillbaka till korten och kolla här. Rosenkvarts. Det är kärlek, harmoni och positivitet. Sen så har vi det här lilla spetshänget som också är en akvamarin. Fast det är liksom en annan form. Här har vi en regnbågsmånsten. Alltså ser ni vad fin. En lite mindre spets rosenkvarts. Ni ser skillnaden på mig. Sen har vi ett labradorithänge. En rökkvarts. Detta är också en av mina favoritkristaller faktiskt. För den står för läkande, avslappnande och skyddande. Sen har vi det här spannet med en annan typ av kedja än vad jag har på mig nu. Den är mer liksom skruvad som ni ser. Och där har vi ett hänge av bergskristall. Och den är formad som en måne. Alltså man kan verkligen proppa på sig många som helst och göra alla möjliga olika kombinationer. Även att man kan slänga på såna här på armband som ett hänge och sådär. Sen har jag också klickat hem två stycken ringar som jag tänker att jag kan ha på mig idag. Och den ena är en regnbågsmånsten. Och sen har vi den här kristallen som jag faktiskt inte kände till sen innan. Och det är peridot, om man uttalar det rätt. Och den står för skyddande, helande och självförtroende. Så det är ju verkligen en sten för mig. Så är det så att ni är ute efter en present till någon, då rekommenderar jag verkligen att köpa något som representerar deras månad. För det blir väldigt liksom personligt. Sen ifall ni är ute efter någonting till er själva så finns det verkligen hur mycket olika som helst. Så jag lägger som sagt en länk i beskrivningen till er. Och glöm inte att använda min kod LISA25 för 25% rabatt. Nu ska jag på middag. Tjoho!
morgon på er. Klockan är ungefär typ 7:30. Lördag morgon och jag ska nu ta bilen till stallet och släppa ut Memphis och hästarna som är i hans hage. Jag är just nu i fasen att sänka dos på mina antidepressiva. Och då återkommer ju liksom biverkningar som när... Alltså jag började med dem och steg i dos och sådär. Så att det är samma känsla nu när jag sänker. Det har inte varit jätteenkelt de senaste, vad är det? 2 veckor. Mina panikattacker har ju tyvärr kommit tillbaka. Och jag vet inte om det är en biverkning av det här med sänkningen. Och så är det jättemycket känslor. Alltså bara att ens känslor är bara kaos. Det hade jag när jag började och höjde doser och sådär. Så att det känner jag igen, att man är väldigt så här instabil känslomässigt. Men panikattackerna var jag inte beredd på skulle komma tillbaka. Så att det är lite jobbigt faktiskt. Alltså ena sidan av mig vill bara kontakta dem och säga höj dosen igen. För att det är läskigt med panikattacker. Den andra sidan av mig försöker vilja hålla ut i några veckor och se om det bara är biverkning och att det kommer gå det här. Så att igår, i alla fall när jag kom hem, så fick jag en panikattack. Och grejen är att när jag får panikattacker så får jag krampanfall i kroppen. Alltså att hela kroppen krampar. Typ som ett epileptiskt anfall, fast det inte är ett epileptiskt anfall. Vissa gånger kan jag inte prata. För att det är typ som att den funktionen stängs av. Och nu, så att nu idag har jag fett ont i min kropp i alla fall. För att jag fick en panikattack. För att liksom hela kroppens alla muskler spänns ju deluxe liksom. Tanken var att jag skulle rida Memphis idag, men det kommer inte gå. När jag är så här. Men jag ser fram emot ikväll i alla fall. För det är Melodifestivalen final. Så jag ska vara med 2 tjejkompisar. Så det ser jag fram emot. Men tills dess ska jag ligga i sängen och återhämta mig. Godmorgon. Ja, godmorgon. Men det är liksom så här krispig luft. Det är ändå härligt. Tjejtjusare. Vilket liv. Prata om sånt, tycker jag. Hej, Abanke. Tack så jättemycket. Vi ses på efterfesten. Ni vill ha officiellt. Det verkar vara min enda livsglädje. Abanke. Jag har
haft det supermysigt idag. Det har varit lite upp och ner idag med humöret. Det är lite svajigt i humöret nu. Men det var supermysigt att hänga med mina kompisar. Och Mello, det var trevligt. Hoppades ju på Bagge såklart. Men det var ju väntat att, vad heter hon ens? Cornelia skulle vinna. Och det var det jag tänkte, att hon i etta och sen så kom Bagge tvåa. Men jag hade hoppet upp ändå. Om man ska vara sån, Sverige ville ju ha Bagge. Så säger jag bara. Så kränkt. Nej, men hon är också jättebra. Jag tror att det är verkligen en låt som passar i Eurovision. Skulle jag säga. Lite så här Loreen vibe. Inte på låtmässigt, men bara... Ni vet vad jag menar. Idag. Pojkarna skönt att få sträcka på benen. Ja, så stänger här. Se så går du. Första gången ni släppt dem sådär. Ja, det finns en allt. Ja, vad är det? Hallå Hugo. Vad gör du här? Idag är vi hos Karls föräldrar och ska hjälpa till med eldning av massa grenar och ris och så här. Det gjorde vi förra året också. Så det blir en liten utedag idag. Men det är faktiskt jättefint väder. Så det är härligt. Kom ut lite. Solar du? Mm. Det var faktiskt väldigt skönt här. Det var typ vindstilla. Ja. Det var bra. Fantastiska här. Vi ska käka korv. Vilken korv. Korv. Ja, där är Otto. Hej Otto! Hej Otto! Då var den helgen över. Nu är det måndag. Jag kom precis hem från ett gympass. Det blev överkropp. Jag ska göra en smoothie nu som jag tänkte att ni kunde få hänga med på. Och så måste jag visa hur min lilla tavla blev. Nu ska vi se här vad vi lyckas åstadkomma för en smoothie idag. Jag vill i alla fall ha hallon. Sen har jag nämligen en juice. Jag bara konstigt jag har uttalat det. Den här som måste drickas. Ja, den luktar ju väldigt gott. Så typ det. Jo, jag har en banan för 17. Den måste vi använda. Men jag har haft en väldigt trevlig helg. Det har varit liksom lite av allt. Det har varit att jag har hängt med kompisar. Vi gick ut och åt. Det är så... Ja, ni har ju sett allt där. Och sen så var det Mello. Final. Lite så här chillhäng med två kompisar. Sen igår så hjälpte vi till ute hos Kars föräldrar. Och så var vi ute med katterna och sådär. Så det har varit en väldigt bra helg faktiskt. Nu kör vi lite juice. Jag tänker för att juice det smakar ju väldigt mycket. För mjölk det liksom mesar ut det lite. Ja, vi får prova och se liksom vad som händer. Det är väl inte så mycket mer än så. Okej, pojkar, nu får ni hålla för öronen. Jag ska nog ta lite mer juice. För att få den lite mer utblandad. Så att den inte är så tjock. Snyggt! Åh! Alla, det vart ju perfekt i mängd. Bra jobbat, Lisa. Mm.
Alltså det blev skitgott med att ha juice i. När jag vill ha lite mer så här milkshake-aktig konsistens så gillar jag att ta såna här ProPad milkshakes. Den här är i vanilj och det är så här protein i, ja, för träning. Och de finns ju alla möjliga smaker. Så att har jag gjort en med jordgubb har jag kört med jordgubbs milkshake grund. Really, really recommend. De här två senaste dagarna har jag haft det här rökkvarts halsbandet och mitt månads halsband och citrinarmbandet. Det har varit lite kämpigt med känslorna. Så jag bara, nej, nu sätter vi på rökkvartsen. Nu behöver jag hjälp. Så här, stay away, bad thoughts, stay away. Nu ska ni få se tavlan. Hur den blev. Så här. En så här abstrakt tavla. Jag tycker att den blev ganska fin. För jag tänkte att jag ska sätta den över den här tavlan som jag målade i somras. This one. Jag tänkte sätta den så här då. Ja, de passar ju in. Jag vill verkligen börja måla mer. Det är så himla harmoniskt. Jag filmade ju den här vloggen på lite annorlunda sätt. Att det blev liksom en helgvlogg där man... Oj, hårstrå. Skaffa inte katter. Där ni fick hänga med på min helg liksom lite varje dag. När vi gjorde något kul. Och gillar ni det formatet så gör jag gärna det fler gånger. Och glöm inte min rabattkod Lisa25 hos Cielo Crystals Jewelry. Alltså jag älskar de här. Så fina. Tusen tack hörni för att ni kollade på den här helgvloggen. Så får ni ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!